I B så kommer frågan då som så, eller frågan lyder som så då, är den här funktionen växande eller avtagande? Ja, jag kan ju skriva den här funktionen då på det här sättet som jag hade här då. Så vi skriver B här. Jag kan skriva den här funktionen, y är lika med 150 e upphöjt till 0,8x. Kan jag skriva om som y är lika med 150. Och så sen den här bokstaven a som var då e upphöjt till 0,8 som jag hade kommit fram till var 2,23. Så jag skriver 2,23 upphöjt till x här då. Så där. Och det här, det kan jag tolka som en förändringsfaktor. Så. Och om en förändringsfaktor är större än 1, då är funktionen växande. Så där, då ökar den i sitt värde. Så svar då. Funktionen är växande.